Jag heter Anna Hass. Jag kallar mig ibland för textexperten. Men om ni letar efter mig på Twitter så bör ni välja Glimra. Där jag började och gör mest. Jag jobbar med att göra texter mer effektiva. Både genom att skriva och redigera åt mina kunder. Och genom att utbilda skribenter och coacha och handleda. Och jag håller kurser i att skriva för webben och skriva för sociala medier. Och skriva begripligt även om man är jurist. Och massa olika typer av skrivkurser som är anpassade. Så att det är jätteroligt. Är det någon här som är jurist? Det är väldigt roligt med jurister. Ja, det är roligast att jobba med jurister för vi är väldigt överens om att språket är väldigt viktigt. Och sen så brukar vi det bästa är om man sitter tillsammans i ett rum. Så att inte om man sitter och kokar på varsitt rum. Utan det är bättre att sitta tillsammans och jobba ihop med texterna. Och min bakgrund är en språkvetenskaplig utbildning som heter Språkkonsultlinjen som syftar till att ta fram konsulter från början Stockholms universitet för att hjälpa myndigheter att skriva begripligt. För de har ju en skyldighet att göra det. Men vi tjänar ju alla på att fundera på hur vi kan bli mer begripliga och få bättre effekter på ett mer effektivt sätt av våra texter. Så att då tänkte jag dela med mig idag av hur jag arbetar. Och jag driver Expressiva som är en textbyrå och vi är ju flera stycken, men det gemensamma är att vår expertis är liksom mottagaranpassningsgrejen. Vi kan skriva som en copy, vi kan skriva som en journalist, vi kan skriva som en jurist, vi kan skriva som en journalist, vad heter det, sån här populärvetenskaplig journalist också. Så att, det handlar ju om att du behöver välja vilken typ av text det du ska skriva, och nästan allihopa behöver skriva olika beroende på vilket mottagare det är och vilken typ av text det är. Hur många skriver regelbundet både för webben och för papper eller motsvarande, alltså för flera olika typer av kanaler, det är ju så. Och då behöver man, alltså man kan ju bli bättre och bättre på att på ett vasst och medvetet sätt jobba lite olika för många kanalerna. Hur många tycker det är kul att skriva? Hur många tycker det är svårt att skriva? Hur många känner att jag är bra på att skriva? Ja. Hur många tänker att det kanske kan bli ännu bättre att lära sig någonting nytt? Ja, men det är bra. Då har vi en bra ingång, tänker jag. Är det någon som har några frågor med sig hit? Jag vill inte missa något. Slänger ni in dem allt eftersom? Ja, för ni har ingen aning om vad jag ska visa. Så att det är svårt att komma med det. Jag har en ingång på det här med att skriva på ett mer professionellt sätt som handlar om att du behöver göra tre saker om du ska skriva. Du behöver analysera vad är det jag håller på med. Vem är det jag skriver för? Vad är det för typ av text? Vad förväntar de sig? Vad vill jag nå fram till för effekt? Vad vill jag att de ska göra och känna när de är klara? Jag har tagit bort det här med veta. För om man tänker, vad är det de ska veta? Då börjar man skriva utifrån vad man själv tycker är viktigt. Är det någon som har skrivit om något viktigt någon gång? Någon som har skrivit alldeles för långt om sin viktiga grej någon gång. Ja. Så när andra kommunikationskonsulter funderar på vad de ska veta, känna, göra, så säger jag, fokusera inte på veta. Fokusera på vad ska de känna och framförallt vad ska de göra. Känna är ju relevant för att få dem att vilja göra det de ska göra. Jag jobbar ju med Arbetsmiljöverket bland annat, och de har som vision att alla ska kunna och vilja arbeta för en god arbetsmiljö. Och det tror jag ni kan tänka er själva, att det är en stor skillnad på hur du bemöter en arg kund eller en glad kund. En som vill eller en som inte vill. Kommer de ut till och ska inspektera någon farlig arbetsplats och det är en person där som vill ordna en säker arbetsmiljö men inte riktigt vet vad som krävs för det. Då är det ju en typ av kommunikation. Kommer de ut till en arbetsplats där den som har möjlighet vet vad han eller hon borde göra men inte vill. För att det kostar en massa pengar. Då är det en helt annan typ av text och en helt annan typ av argumentation. Och det tycker jag också är viktigt att ha med när vi jobbar med personas och analys. Att samma person kan ju ibland vara välvilligt inställd och ibland vara negativt inställd. Så det är också en viktig aspekt när vi funderar på våra målgrupper. Så analysen är självklart väldigt viktig. Sen ska du såklart skriva någonting. Och sen så har du det här tredje stadiet, bearbetningsfasen, som är ett helt eget, en helt egen fas. Och det var den som jag tänkte att vi skulle titta på lite mer idag.
Och jag kan lova att texten, alltså det är lite med det här 80-20 liksom, att lägger du ganska kort tid ändå på att bearbeta så kommer du ändå hitta 80% av de stora problemen. Men skippar du bearbetningsfasen så kommer du ju missa problemen. Så då ska vi titta på hur vi kan arbeta lite mer systematiskt och ännu mer professionellt och medvetet. Och de saker som jag tar upp här nu, de grepp som jag visar bottnar i forskningen om läsning. Hur funkar vi när vi läser? Så att det mesta som jag visar handlar om saker som gör texter lättare och mer effektiva att läsa och förstå för alla. Och även en kunnig läsare vill ju hellre ha en tydlig text än en lite för lång så, och omständlig. Och det är ju det här då att det räcker inte med att det blir en text, utan du ska nå någon sorts effekt. Det var det jag var inne på. Du måste fundera på vad vill du att personen ska göra här borta. Syftet med en text är aldrig att informera om någonting. Utan du informerar om någonting för att de ska göra någonting här borta, eller känna eller låta bli att göra någonting. Syftet är aldrig att informera. Vad är det för effekt du vill ha? Någon som kallar sig för informatör här innan som tyckte att det kändes lite jobbigt. Så fundera på effekten. Vad ska de känna? Vad ska de göra? Och hur ska de göra? Och ju tydligare du sen är med det, desto större chans har du såklart att nå fram till effekterna. Vilken av de här två texterna vill ni läsa? Den högra. Ja, varför det? Kortast, du gör så här med en gång. Det här visuella, eller hur? Man får ett visuellt grepp av den högra texten. Den har exakt samma struktur. Den här texten jämfört med den där texten. Det är en juridisk rådgivningstext till småföretagare där många har svag svenska. Skriven av en jurist, eller motsvarande juridisk rådgivare. Det är uppställt så. Är det något mer ni ser som gör att ni föredrar den här högra texten? Ja, den känns mindre kompakt på ytan redan. Enklare språk. Enklare språk är det, och det är rubriker. Vad är det i språket som är enklare? Mer pratigt. Mer pratigt, säger du. Vad är det i språket? Ser du som, ser du ord, ser du fraser som känns mer? Du, ja. Du, tilltalet, ja. Absolut. Det är en jättestor skillnad. Titta, nu fick jag någon Den här texten har jag bearbetat på flera olika nivåer. Både struktur, styckindelning som ni säger, rubrikerna. De är också dessutom långa och informativa. Och meningsbyggnad, ordval, tilltalet. Hela vägen ner på småbitar och kortläsning. Och det jag kallar för klarspråk, som är uttrycket för det systematiska arbetet i det offentliga. Att göra texten mer begripligt. Har innehåller, alltså det finns en checklista som heter klarspråkstestet som innehåller 38 faktorer som gör en text mer begriplig. Så att den kan ni hitta på språkrådet.se/testet om ni vill, men klarspråkstestet ska gå och hitta. Och det här är vad jag har jag kollar ju av de här 38 faktorerna, men ska jag sammanfatta det hela så gör jag det med hjälp av 3 S och sen har jag sprängt in ett P. Nu ska jag flytta på mig, eller hur? För att så. 3 S, syfte, struktur och språk. Och sen har jag vänt in det här med perspektivet, alltså att vi talar till läsaren där. Så när du ska bearbeta, börja inte med språket. När du ska granska en text, börja inte kolla språket. Utan börja uppifrån med syfte. Syfte, sen struktur, sen perspektiv om det blir relevant och sen språket. Och vad är syftet med en text då? Ja, det är ju svara på ett antal frågor och sen vara tydlig med att visa vad vill du att jag ska göra och hur ska jag göra det? Så är syftet tydligt eller inte? Sen kommer strukturen så att saker och ting kommer i rätt ordning. Och sen det här med överskådligheten som ni reagerade på med en gång. Ser texten ut på ett sätt så att jag vill använda den? För som sagt, de två texterna har samma inneboende struktur, samma tänkta struktur, men i den högra har man sett till att strukturen syns. Så det är en sak som du måste göra när du bearbetar texten. Se till att den tänkta strukturen syns. Vänder du dig till läsaren, utgår du från läsarens situation. Och det är ju väldigt enkelt att börja i sig själv.
man börjar med texten med sitt eget namn eller sitt eget ord eller sin egen grej. Så. Har du lust att hjälpa mig här framme? En sekund eller två. Vad heter du? Rosmarie kommer fram här och hjälper till. Vi ska nu göra en liten teater. Är ni beredda? Är ni beredda? Ja, nu börjar det. Nu är det slut. Tack så mycket. Tack för att du ville vara med. Nu har ni sett någonting som hände. Det var konkret och det fanns i verkligheten. Rosmarie hjälpte mig här. Ska jag nu skriva texten om det här, då kan jag skriva den på minst tre olika sätt. Jag kan skriva att jag gav en penna till Rosmarie, eller Anna gav en penna till Rosmarie. Jag kan skriva att pennan gavs av Anna till Rosmarie, eller från Anna till Rosmarie. Jag kan skriva om pennan och pennutdelningen i Sverige idag går ofta till så att Anna ger pennor till Rosmarie. Ja. Eller så kan jag skriva texten om Rosmarie, alltså Rosmarie fick en penna av Anna, eller du fick en penna av mig. Och vilken av de tre texterna är Rosmarie mest intresserad av? Tror ni? Den som handlar om dig, kan det stämma? Ja. Du är mer intresserad av att du får en penna än att jag pratar om min pennutdelningsverksamhet. Vad lär vi oss av det? Och sen så har vi ju såklart språket också. Och då pratar vi om meningar som är lätta att läsa och följa, sammanhang som är tydliga, vanliga, begripliga ord. Ett språk som funkar för läsarnas behov. Så att det är ju så här, det här är en lilla checklista. Är det någon som har några tankar om det här än så länge? Nej, för nu tänkte jag jobba lite då. Ja, för det var därför ni kom hit. Ni bara, gör det bättre själva. Ge mig ett nya konsultsvar till jobbiga kunder. Vi ska välja skola i Halmstads kommun. Och det första vi måste göra då för att kunna göra texten bättre, det är att veta hur analysen, vad är det för text? Vad har vi för syfte? Vad har läsarna för frågor? Så då undrar jag, om ni ska börja skolan i Halmstads kommun, vilka frågor har ni då? Förslag? Bra fråga. Vilka skolor finns? Hur många elever går på varje skola? Ja. Tillgängligheten, när man tar sig till dem. Behöriga lärare. Hur är det? Med olika inriktningar. Ja. Skolinspektionens tillsynsrapport. Precis. Vad vill du berätta? Varför? Det är ingen fråga. Vad är frågan? Jag vill veta resultatet av de här rapporterna så att vi ser om det är något som inte är bra så att på skolan som inte de har åtgärdat. Ja, det är egentligen inte resultatet som du är intresserad av, utan du är intresserad av, har de problem som de inte har åtgärdat? Finns det något problem på skolan som de inte tar hand om? Ja, något upp. Precis, och det kommer vi kanske inte att skriva på kommunens webbplats, men någonstans så kanske, och då är det bättre att prata kanske om de här skolinspektionens rapporter, för att de kanske man känner att man måste tillhandahålla, men de kommer aldrig skriva. Och det ska ni veta också, att vi har radonvärdena är höga i högra flygen. Ja, men precis, det här blir intressant. Vad tänker du? Jag tänker att man skulle kunna vara proaktiv där och säga att nu har vi, alltså vara öppen med att man har kritik med hur man gjort en särskild stöd, men man kan visa hur man gör för att handla kritiken. Att man kan vända det till något positivt. Att vi inte att vi har problem, men vi gör det här för att förbättra oss. Okej. Okay. Fler frågor om vi ska välja skola i Halmstad. Finns det skolsköterska? Ja. Skolbibliotek. Ja, precis. Jag lägger in det där bibliotek. Så här. Du står här, det är vinter, till hösten ska barnet börja skolan. Du öppnar kommunens webbplats, du vet ingenting. För nu för att, ja, precis. Jag håller med om alla de här konkreta sakerna, men vi behöver en ram också kring de olika skolorna. Troligtvis finns det ju massa utvärderingsrapporter som kommunen själva gjort angående hur folk uppfattar skolan, någonting som man gärna vill ta del av. Ja, just det. Och det är både lite brukarrapporter. Vad tycker andra? Vad tycker andra och också vilka resultat, betygsresultat, hur många behöriga elever går ut ur skolorna i liksom olika andelar. Ja, absolut. Om de har inriktningen, tänker jag med.
Ja, men precis. Jag skulle vilja ställa en kompletterande fråga. Allt det här som ni säger nu, det handlar om vad, hur är varje skola? Men vad behöver vi också veta? Vad är det vi ska göra? Vi kommer in på webbplatsen och vi behöver veta vissa saker, och det är de som ni har frågat om. Vad behöver vi veta? Men vad ska vi, hur söker man en plats? Eller hur? Kan jag välja skola? Ska jag välja? Får jag välja? Och hur gör jag när jag söker? Så det, ingenting är liksom fel, men det, man behöver ju så här, görandet också, inte bara vetandet. Vi har nästan förutsatt nu att vi får välja, för att rubriken var det, välja skola. Så här, ja, finns, men hur funkar det, och finns det någonting kring det? Ha, någon till fråga av något slag som ni har? När det börjar. Ja, precis. Kontaktuppgifter. Ja. Just det, precis. Ja. Men då har vi en massa frågor här, och jag tänker att alla behöver veta alla de här sakerna. Det är ingenting som vi behöver prioritera ner eller ta bort här, om vi så, utan att det här är ju relevanta frågor. Okej, då går vi in i texten, och då ska vi fundera på, eller jag tänker fundera på då, syftet, svarar vi på läsarnas frågor, och strukturen, svarar vi på dem i en bra ordning. Språket, flyter det på, är det tydligt? Och så perspektivet. Kan vi utgå mer ifrån Rosmarie så att hon blir mer engagerad i texten? Eller den som nu ska göra det här. Här är texten som finns. Och den har ju en del saker som funkar bra och en del saker som funkar mindre bra, eller som vi kan göra ännu bättre. Varje familj har rätt att önska om barnen ska gå en viss skola i kommunen. Halmstad ska så långt det är möjligt se till att önskemålen uppfylls. Val av annan skola inför nästa läsår ska göras på blanketten val av skola mellan den 1 december och den 15 januari. På blanketten står vart den ska skickas. Barn vars vårdnadshavare inte väljer skola får information från den kommunala skola som barnet geografiskt tillhör. Väljer man en annan skola än den som eleven normalt skulle gå i får man själv ordna resor till och från skolan. Om fler elever än skolan kan ta emot, va? Väljer den, får de, oj vad svårt det blev där, får de elever som bor i närheten förtur. Skolor i Halmstad kommun finns både kommunala och fristående enskilda skolor. Det finns 36 kommunala grundskolor fördelade på tre områden. Se grundskolor. Se även fristående skolor i Halmstad. Bla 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 bla. Ja. Familjen har rätt att välja skolan i en annan kommuns grundskola eller en fristående skola. Ansökan om plats i fristående skolor eller kommunalskola i annan kommun görs direkt till berörd skola. De har sina egna regler och intagningsrutiner. Vad säger ni? Tycker ni funkar bra på den här sidan redan? Ja, men vad funkar bra? Att det finns länkar som förhoppningsvis leder direkt till det man vill ha. Ja. Jag menar som till exempel att när man väljer blanketten så kommer man till blanketten och det blir en text om blanketten. Ja, så det finns saker som är bra här. Till exempel på syftespunkten, att man kan antagligen komma vidare och göra lite av de saker man vill göra. Fler saker som funkar bra. Syfte, struktur, språk. Vad tänker du? Ja, men jag tänker att det är uppdelat i syfte. Absolut, det finns mellanrubriker. Det är ju inte alla webbtexter som har det, men det är ju i princip alltid bra. Och det behövs fler rubriker än folk tror. Något mer som ni tycker som de får plus för? Jag tycker om hur man har formulerat sig kring familj och vårdnadshavare. Ja. Att det är inte sådär mamma, pappa eller liksom att det finns en öppenhet i det. Mm. Precis. Det första jag reagerar på i den här texten när jag läser den, det är det här, att man pratar om sig själv här. Halmstad ska så långt det är möjligt se till att önskemålen uppfylls. Jag tänker att vi ändrar det till du. Du ska få gå i den skola du vill. Så långt det är möjligt. Och då är frågan då, vem skriver vi till? Skriver vi till föräldern eller skriver vi till barnen? Det kan man ju diskutera. Du ska få välja. Vad sa du? Vi kanske det ska stå, för det är ju familjen är ju delaktig också. Ja, precis. Alltså jag tycker att det finns en vits med att göra det, att alltså skriva det till barn. Mm. För att barn överhuvudtaget, man pratar ofta om barn, till barn. Och då tycker jag att det är mycket viktigare att det är faktiskt barnet som ska gå i skolan, det är inte föräldrar som ska gå
Kan vi göra ett du här också? Jag ser inte att det finns ett facit och jag är inte alls säker på att det jag gör nu är det som kommer bli i slutet. Men kan vi vända perspektivet mer? Du har rätt att önska en viss skola. I kommunen. Du ska få välja den skola du vill. Så du ska få välja. Du får välja. Du har rätt att välja. Nu säger vi samma sak två gånger, eller hur? Måste man ha med första meningen överhuvudtaget? Nej, precis. Men andra meningen skulle ju mer handla om att det är så långt det är möjligt. Ja, alltså, precis. För att det finns ingen garanti för att det faktiskt för morgon, för att det kan finnas för många som söker. Ja. Och då tänker jag så här att om fler elever än skolan kan ta emot väljer den kanske ska stå där. Det är jättetråkigt och det är därför jag hamnar där nere. Jag vet inte vad som blir mest logiskt. Men man kan i alla fall känna att det här inte ska stå i samma stycke som det här, tänkte jag. Att välja. Sen val av annan skola. Det här är ett jättevanligt språkligt problem. Att man pratar om substantiv istället för verb. Välj skola inför nästa läsår. På blanketten val av skola. Välj nu skolan. Ja. Precis. Väl nu skolan för nästa läsår på blanketten. Det verkligen var ett kommatecken efter blanketten då? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker att det, ja, nej, precis. Den heter så. Blanketten. Ja, men det behöver inte vara bra heller. Ja, så nu är jag i perspektiv och språk ganska mycket, eller hur? Och redigerar. Det här då, barn. Vars vårdnadshavare inte väljer skola. Satskommentering. Det tar vi bort. Om ni inte väljer en skola får ni information från den kommunala skola som barnet geografiskt tillhör. Ligger närmast, va? Ja. Du och ni. Ja. Bra. Bra, då får vi bestämma oss. Jättebra. Konsekvens ska man ha. Och det tar vi också och hanterar. Jag är i arbetsläge fortfarande. Nu har vi du här uppe och ni här nere. Ska vi ha du? Ska vi prova med du och se om vi kan ha det genomgående? Fast jag tycker att det är bättre med ni. Eftersom ja. Det här förmågan riktar sig till barn som visst kan få tycka till men förmågan inte bestämmer. Mm. Utan att det är föräldrarna som bestämmer. Och dessutom så kanske det är så att barnen kan inte ens läsa den här texten själva. Nej, precis. Och jag håller med. Och det är därför jag är lite flytande i tilltalet fortfarande. Vilket tilltal ska vi ha? Ja, jag tycker att ni är bättre. Och det gör också att den riktar sig till en större allmänhet på ett annat sätt än när det är tid. Ja, en man, precis. En lösning skulle kunna vara sådär. Och nu tror jag att ni röt till för att någon har sagt till er att man ska inte använda man. Kan det stämma? Röt ni till för att det inte funkar eller röt ni till för att ni har fått höra att man inte ska göra så? För att det känns som att man distanserar sig från läsaren. Precis. Att man alltid ska prata till den som är läsaren och inte liksom. Bra, bra. Men ni då? Ni har rätt att välja den skolan ni vill. Mm. Så var det med det. Och alla får... fundera lite grann över att webben är ju inte ett massmedium. Det är ju alltid ett du pratar med. Ja, fast i det här läget så är det ju förälder och barn i kombination. Annars skulle jag inte ha valt ett nej. Men här kommer det alltid finnas en vårdnadshavare och ett barn inblandat. Så jag håller med dig. Ni ska inte använda tilltalet ni när det är en person i taget som läser. I det här läget så, det här är ett undantagsfall där jag kan tänka mig att använda ni just för att det är förälder eller föräldrar i kombination med ett barn. För det är grundskola som är målgruppen, de som har barn som går i grundskolan eller vad? Att välja grundskola. Out of the blue, vad skulle hända om man skulle skriva familjen rätt att välja den skolan? Ja, det var ju typ det som stod. Och jag har ingenting emot det. Jag skriver in det här som snedstreck. Som sagt, det här är inte ett facit, utan det här är att ni ska få se min tänkprocess. Mm.
men ni som familj har rätt. Ja, ni som familj, du som familj, det tycker jag inte är en smidig lösning. Där tycker jag att man ska välja, och då tror jag att ni blir bättre. Ni har rätt att välja en skola. Och antingen är det ni föräldrar och barn, eller en förälder och ett barn. Jag vet inte. Vi kan prova så här i alla fall. Ja! Ja, det måste jag nästan stänga av. Tack för att du sa till. Vilken var det? Det stänger av. Tack snälla. Nej. Jag är nybliven så jag har mina grejer i PowerPoint fortfarande. Ja. Jag tänker att det här är det du tänkte på nu, men jag gillar inte två länkar till samma sak som heter olika av olika anledningar. Och blanketten generellt känns det här lite dumt. För det kan ju finnas fler blanketter på samma text i samma text. Ja. Det råkar inte vara just här för. Det ska ju inte vara en länk till samma igen där. Nej, i så fall ska länken heta samma egentligen, kan man ju känna. Ja, verkligen. Nej, i det här läget tycker jag inte. Alltså, det står på blanketten vart den ska skickas. Så det, och då behöver det inte vara en länk där, för det är den länken vi, eller det är den blanketten vi pratar om. Det håller jag med om. Jag tar bort ett star här. Jaha. Titta, vad fint. Korreläsning behövde de också här i Hamsta. Det var något mer som var fel här nere, eller hur? Språk, ja, för det brukar vara så att ibland är det språket som står i vägen och ibland är det strukturen. Och det fanns ju lite struktur. Det är fortfarande så, om vi går tillbaka till frågorna vi hade. Vilka skolor finns det? Hur funkar de? Det ville ni veta innan ni kom till ansökningsblanketten. Eller på något sätt ha den informationen lika tillgänglig. En del kanske bara vill ha ansökningsblanketten, men många kommer ju vilja läsa om skolorna. Så då tänker jag att läs mer om skolorna. Här, en länk direkt. För det är de här, va? För det kommer jag till nu. Det är bra att du tar upp det. Jag har problem med de här två stycken här nere, strukturmässigt. Det finns tre val här. Kommunala skolor i Halmstad, privata skolor i Halmstad och så skolor i andra kommuner, typ. Det är första steget. Och det vanligaste är ju att man inte kommer att vilja välja en skola i en annan kommun, eller hur? Så då ska vi lyfta ner det. Och då tänker jag så här, att det är konstigt, eller det är inte konstigt, men det funkar inte att samordna fristående skolor med andra kommuners skolor, eller hur? Nej. Andra kommuners skolor, och vad ska den rubriken heta, typ? Välja en skola i en annan kommun. Eller hur? Mm. Vad är det vi ska göra? Vi ska välja en skola i en annan kommun. Så va? Och så kan vi prata om det. Jag tycker också den första rubriken, att välja grundskola, kunde vara lite mer beskrivligt, tycker jag själv. Det säger inte så mycket. Vad sa du nu? Jag tycker första rubriken, att välja grundskola, jag tycker den säger inte så mycket. Det kan vara lite mer beskrivligt. Precis. Och det står nästan vad som helst där under. Här? Fast jag väntar mig ju i och för sig till en sådan rubrik. Jag tycker inte att rubriken nödvändigtvis är fel. Mm. Mm. Den här informationen finns. Ja, just det. Så här tänker jag. Ska vi göra så att vi gör mellanrubriker av de här två grundfrågorna vi hade. Läs mer om skolorna och ansök senast den 15 januari. Mm. Och då ska ju det här upp liksom. Någonstans. Det ska ju hit. Håller ni med? Mm. För nu vill vi veta mer om skolorna. Och vad vill vi veta? Vill vi veta vilka som ägs av kommunen och vilka som ägs av någon annan organisation? Nej, det var inte en fråga ni hade bland era 10-20 första. Men det är väl en tänkbar möjlighet? Men, absolut. Absolut. Det kan vara så. Jag tror inte det ska tas bort. Ofta är det så. Man ska inte ta bort någonting. Men vad är mest intressant? Ni pratade ganska länge om
hur går det för dem och hur många elever och så vidare och hur bra är varje skola. Så det verkar vara mer intressant än vem som äger skolan. Så det verkar vara mer intressant hur bra den är. Så då tänker jag att skilja upp det så här och ha liksom en lista med fristående och en med kommunala. Det tror jag är olyckligt för den väljande personen. Och då har vi liksom en datauppställning som inte utgår från läsarnas behov och perspektiv. Och det är antagligen ett annat problem som ska lösas in i organisationen. Att vi bryr oss mest om våra egna skolor. Sen måste vi länka till de privata också. Vad tänker du? Jag tänker på mellanrubriken skolor i Halmstads kommun. Den saknar verb. Det finns verb med de andra. Exakt! Verb är ju våra vänner. Verb är väldigt bra. Så att det ska alltid, det bästa tipset för att göra mellanrubriker, det är att markera de tre viktigaste orden i stycket och lägga till ett verb. Jag tror ändå att det här blir väldigt relevant, för jag kan egentligen inte välja till 100%. Det är lite tråkigt, men här kanske man kan minska risken med att säga något tråkigt med att det brukar vara, det är väldigt ovanligt, eller det är bara en av tusen som inte får den plats de vill ha, eller vad säger du? Är inte den meningen lite konstigt? Jo, verkligen! Jag kunde inte ens läsa den högt. Om fler elever än skolan kan ta emot väljer den, får de elever som bor i närheten förtur. Jag tänker så här, de elever som bor i närheten får förtur om för många väljer en viss skola. Förtur ges till elever som bor i närheten om det skulle vara fullt. Ja, fast nu så är du förtur ges. Ja, det kanske var det. Det här ges är ett jättekonstigt ord. Men du har, poängen är helt rätt, men vi kan komma, nästa steg kan vi komma till det här läsarens perspektiv även i den här. Jag behöver inte ens ha med om fler. Förlåt? Alltså, i närheten har väl alltid förtur oavsett ifall fler väljer en skola att ta emot. Fast då måste man ju utgå ifrån att de vet det. Som... Mm. Ja, men precis. Du menar så, för det funkar ändå de facto, ja. Kan man inte vända på det och säga att om du bor i närheten av en skola har du förtur den? Ja, det som bor ja, det är väl närmast det egentligen, va? Ja, men om man skriver att om du bor i närheten av en skola så har du förtur den. Ja, fast det är ju relativt. Det är ju de som bor närmast, inte de som bor nära som har förtur. Jag vet inte om vi måste distingera. Du har rätt, men jag har också rätt. Inte säkert. Det är rätt intressant det där. Ja? Du bort friskrivningsklausulen där. Ja. Nej. Vad vill vi veta? Det är värdelöst att skriva läs mer. Gör aldrig det. Stora och små. Stora eller liten skola? Jag vet inte. Vad kommer folk vilja välja utifrån? Jag hittar på. Stora eller liten skola? Matte eller konst? Ja, men vill man... Är det en skola kanske? Precis. Välj bland 15 skolor. Vilka skolor finns? Jag vet inte, men så här, någonting som är intressant för mig. Någon sorts USP liksom. En ansök senast den 15 januari. Ja. Vet ju inte vi om det stämmer för alla. Ja, också, för det skulle man ju läsa på deras egna sidor. Var så? Men ska man ta en sån här, vilken skola passar er? Ja. Att man lägger lite på dem, att man ska gå in och läsa och titta. Du kan ändå göra ett val. 15. Det är 36 kommunala. Ja, jag hittade på 15. Bra, 36. Tack. Men det finns ju även fristående skolor. Ja, det är det. Förlåt? Tusentals i man kan välja. I alla kommuner, ja. Så det går att skriva åt andra.
Men jag tycker att det här med områden kanske är mer relevant än privat. Alltså jag tycker att det är problematiskt att skilja på det. Jag kommer vilja läsa på helt andra. Fast det är ju en ideologisk grundfråga egentligen. Ja, visst är det det. Men de har ju en skyldighet att informera om båda, och då borde man ju informera om båda på ett sätt som funkar för läsarna att välja. Men jag menar, det kan ju tänkas att det finns läsare som vill välja utifrån en miljö. Ja, vi ska inte ta bort det. Jag håller verkligen med. Det ska gå att välja på det också. Men det verkar inte utifrån den lilla... Alltså jag måste ju kolla det med en riktig användare. Men på er var det väldigt tydligt att ägarskapet var inte det som flest tyckte var viktigast. Så det är jättebra om man kan filtrera på ägarskap. Men det fanns flera saker som man ville kunna filtrera på också och jämföra med. Vad tänker du? Ja, men jag tänker inte det här också en upprepning i den här meningen. Egentligen så borde man väl kunna skriva: i Halmstad kommun finns det 36 kommunala grundskolor fördelade på 3 områden. Det finns även fristående skolor. Ja. Alltså räcker inte det? Jag tänker att det är ganska... Och så kan man göra en hänvisning till listan. Ja, precis. Listan med alla skolor måste ju finnas här. I Halmstads kommun. Och den ska ställa oss upp utifrån inte bara ägarskap. Utan kanske region är jättebra. Kanske att man lätt kan se någon som är bra på att visualisera data. Får liksom göra någon sorts utifrån vad folk verkar tycka är de vanligaste frågorna kring det. Och då ska det liksom så, tycker jag. Vad tycker ni? Som sagt, det här är ju inte klart och inte ett facit, och jag skulle ju gjort en ordentlig liksom användarundersökning här, och vad brukar folk vilja veta och ordna materialet enligt det. Men det blev språket som jag satte igång med, för att perspektivet så tydligt började, alltså det var från Halmstads perspektiv i andra meningen. Men man bör ju ta sig igenom alla de här syftestrukturspråk och så vidare. Så vad tänker du? Nej, jag tycker det här med hur du hänvisar också, skriver steg. Ja, ja, nej. Det är väldigt så här stolpigt, och man hänger upp sig på den delen. Ja, vi måste göra något åt det också. Texten flyter ihop lite bättre. Absolut. Det här är en dålig text överhuvudtaget. Vi tar bort den. Så. Nu känns det bättre. På 43 skolor. 44 blev det. Varför är siffran så viktig? Nej, men jag vet inte. Det är jättebra att ta bort den. Ni kan välja. Skolorna i Halmstad erbjuder så här. Jag vet inte, vad är det vi vill veta? Vill vi det? Nej. Nej, men vi vill veta vilken skola, så vill vi veta var vi kan hitta informationen. Och det är vi väl om där. Region, inriktning, storlek. Vad det nu är för någonting. Skolorna skiljer sig i region, inriktning, skolor. Man behöver inte veta det. I vår. Da-da-da-da-da. I vår lista. Vad fint det blir nu. Kanske. Då kan du skippa region, inriktning, storlek. Då ser du i listan sen. Ja, fast det kan ju vara bra att veta vad man får när man klickar där. Men vad händer om man bara skriver? Fast region, då skriver ju att det är Halmstad kommun. Du behöver inte med region. Ja, men kanske var det. Jo, men någonstans. Ja, stämmer precis. Nu hade ju de områden med i sin. Det var lite därför jag tänkte att okej, de har faktiskt gjort en lista uppdelad på 3 områden, så det kanske är en vanlig fråga. Jag vill titta på de 10 som ligger närmast liksom. Det kanske är, det var därför jag tog med område här. Men som återigen, det skulle jag ju såklart kolla sen. Så att bra poänger allihopa. Kommunen har ju också en skyldighet att de ska vara väldigt service minded. Det här är en kommun då, så kanske man ska skriva: Vi har samlat en lista på de skolorna som går att välja. Alltså någonting som visar på att de har gjort jobbet åt dem lite grann. Och där de har, ja, men till exempel på område, inriktning, storlek. Jag vet inte, kan man skriva så på webben? Jag skriver inte på webben själv. Jo, men man kan skriva vad som helst som funkar. Säg igen, vad ska jag skriva? Nej, men alltså att istället för att ni kan välja skola utifrån område, inriktning, ah, kan man säga, vi har tagit fram en lista där ni kan och sen antingen välja eller söka eller filtrera eller vad man kan göra. Så. Tack för god
god, gott samarbete. Bra med många hjärnor. Vi sa ju det att det är jättebra att sitta tillsammans och redigera text. Det kan vara lite jobbigt, det kan kännas lite taskig stämning. Särskilt om det är i min text och du bara, ja, den här var ju jättedålig. Vi måste stryka hela stycket här. Så får man köra 3 plus och 3 minus. Det gör ni när ni ger text till varandra. Vad vart det där för Stina? Det här vart ju lite... Jag har inte... Jag vet du 3 plus 3 minus. Om ni ska ge återkoppling till varandra. 3 guldstjärnor först. Släng bort rödpennan. Ta fram en fin färg istället. Lila. Ja, lila. Lila med glitter brukar jag köra när jag gör återkoppling. Det är en fin färg. Eller rosa ibland också. Ta en fin färg. Skriv ut. Om jag ska ge dig återkoppling. Skriv ut på papper. Man läser 3 gånger bättre på papper än på skärm i snitt. Jag ringer in de 3 bästa grejerna, rita små guldstjärnor, bara här fattade jag, här är kärnan, den här punktlistan gillade jag. 3 bästa grejerna, då kan du lyfta dem liksom. Jag stryker under de 3 bästa meningarna, då kan jag lyfta upp dem till sammanfattningen. Och sen markerar jag 3 frågetecken eller här fastnade jag eller någonting. Så att, och återkopplingen ska ju också börja med syfte, kolla syfte först, sen struktur, sen språk och perspektiv. Och så ger jag dig det. För om jag bara säger så här, nej men det var väl bra. Känner ni igen det? Ja. Det hjälper ju inte dig överhuvudtaget. Jag bara avsäger mig allt ansvar. Ta nu ansvaret. Och möjligheten att hjälpa till. Låt oss hjälpas åt. Och föra din text framåt. Jag tycker det är så spännande. För den första texten, det var så här. Välj en skola i Halmstad eller friskola eller någon annan skola. Ja. Det var väldigt tydligt att kommunen vill att man ska välja en kommunal skola. Ja. Det andra är ett andra alternativ och man är besvärlig. Ja. Nu har vi ändrat texten här, så nu är det liksom så här, wow, här finns en bukett av skolor. Yeah. Här kan du bara välja. Och jag undrar, hur tror du uppdragsgivaren tycker om detta? För det är lite... Precis. Eller det är en annan fråga kanske. Ja, nej men och den är ju extremt relevant. Hur blir det här nu då? Ja. Så ska se om jag kan, för nu lägger den bredvid den här så ni kan titta. Jag ska bara så maximera, optimera här. 16 kanske, vad tror ni? Ja, nu lägger den bredvid den här. Det är något som inte funkar där om du ansökt senast 15 januari. Jaha. Vad händer nu? Jaha. Vad coolt! Jag är glad nybörjare på snabbkommandon på Mac, kan jag inte säga. Helt ärligt, i Word så gör man ju, för att göra en mjuk radbrytning, så gör man ju Command, Shift och Enter. Hur gör man i PowerPoint? Ingen av det är ju samma InDesign där jobbar jag. Ja, eller hur? Det var därför, det var inte mig det var fel på. Det var kortkommandohanteringen mellan olika. Vad var det du ville göra? Jag ville göra en mjuk radbrytning så att det inte blir ett nytt stycke utan bara en ny rad. Kontrollen då? Bara? Är det det? Det var skift och enter. Ja, precis. Ja, skift och enter. Så är det på PC. Här har man fått lära sig command och skift och enter. Det är ju svårare på Mac. Nu då? Vad sa du för någonting? Vänta nu. Det är lite glasigt. Första så vet vi inte om de fristående skolorna. Det står i det stycket som originaltexten i alla fall stod där. Man skulle komma ansöka till berörd skola. Precis. Till fristående skolor söker du direkt till skolan. Det, alltså, det, var det så? Ja, då söker man till skolan. Risken är ju att det är ett annat datum än 5 skolor. Ja, det här måste ju vara sant, annars kan vi inte skriva det. Nu vet jag inte vem som pratar där. Det var du, förlåt. Jag kände att jag tittade på fel person. Det är ju en bra rubrik, men det lär ihop både kommunala och fristående i samma text om det. Så det om det inte är sant ska vi inte skriva så här, precis. Precis. Och det var otydligt i den förra, eller hur? Det kanske är så enkelt att det är olika datum och då måste vi ju skriva det rakt ut. Jag vill ha det stämmer för de kommunala skolorna. Ja, precis. Det är någonting som fortfarande är meck här. Alla. Ja. Min tid är ute. Bra! Nej, inte bra. Men ja, tack för att du säger till. Det var det jag trodde. Alltså, vi kommer ju inte hela vägen. Men ni ser ju vad som har hänt här. Att trots att jag slog an på språket först, för jag tyckte att ah, men än så länge så är syftet okej ut här. Så
så börjar jag lite språk och sen så ser jag att men det här med strukturen är ju faktiskt inte, det är inte funkis. Utifrån läsarens perspektiv så behöver strukturen ändras. För att jag kom, vad vill jag göra? Jag vill välja mellan alla skolor och jämföra dem. Och då behöver jag ändra strukturen för att de har gjort tryckindelningen utifrån sin egen liksom, pennverksamhet och sin egen så här, kommunala skolorverksamheten. Den är här. Och sen har vi de andra skolorna här borta och sätter vi dem i ett eget stycke. Men det funkar inte när man byter läsarens perspektiv. Så de här fyra hänger ju ihop. Så, jag lägger ut de här på slideshare och det är inte klart och det är inte ett facit. Utan jag ville visa processen helt enkelt. Det här var en annan text som man kan titta på. Här är lite skrivtips som jag har lagt in. Det är ungefär det som stod i den förra. Den får ni med. Här, jättebra. Kursen för att skriva för webben, den korta versionen. Börja alla texter med du kan. Det är väldigt enkelt. Börja alla texter med du kan. Så kan man inte skriva så man får ju fila lite sen i bearbetningsfasen. Men börja inte med anledning av bla bla bla, eller enligt paragraf bla bla bla. Börja aldrig en mening med enligt paragraf. Aldrig någonsin. Hörde du det? Jättejobbigt. Men det är väldigt bra tips. Börja aldrig en mening med enligt paragraf. Ingen vill ha det så. Och det blir tungt om vissa människor får panik av paragraftecken. Bra, så gör så. På man ska Men på riktigt, även där så vill de ju ha slutsatsen före hänvisningen normalt sett. Är det inte så? Ja. Vill ändå inte... Nej, jag förstår det. Ja. Men det här är mitt tips. I de flesta texttyper så är det bättre att låta bli. Ja, det kan vi vara överens om. Tror du det? Ja. Ja. Det finns de som börjar ofta med enligt paragraf någonting för att låta trovärdiga. Och som hamnar i mer problem än de löser med det. För att många människor ogillar paragraftecken och då känns det inget bra. För kan vi se hur jag... Ja, absolut. Absolut. Bra. Men har ni fått med er något användbart? Absolut. Bra, då är jag nöjd.